Hej och välkomna till denna film som ska handla om människans anatomi och fysiologi, där vi ska kolla lite närmare på den process som kallas för respirationen. Kroppens celler behöver hela tiden energi, och när vi omvandlar maten, de organiska molekylerna, till energi så sker det med hjälp av flera olika kemiska reaktioner. Dessa reaktioner kräver i sin tur syre i form av syrgas. Detta innebär alltså att kroppens celler är i konstant behov av syrgas. Om vi tittar på en inandning så andas vi in syrgas och vi andas ut koldioxid. Detta utbyte av syrgas och koldioxid mellan cellerna är den process som också kallas för respirationen. Respirationen är alltså en process där vi andas in nödvändigt syre till kroppens alla reaktioner. Om vi nu delar upp den här respirationen, för det händer väldigt mycket. Så man kan dela upp den här i fyra delar för att förstå den lite mer detaljerat. Man kan börja med den vanliga ventilationen, kallar man det. Och det är egentligen när vi andas in. Ventilationen är alltså transporten av luft fram och tillbaka från lungorna. Och det är egentligen muskler som ansvarar för inandningen. Och man kallar de här för inspirationsmuskler, eftersom inspiration är ett annat ord för inandning. Och det de här musklerna gör är att de ökar bröstkorgens volym så att det skapas ett undertryck, och då skapas de här i lungorna. Detta medför att lungorna får luft att strömma in, och när vi har slutat vår inandning så släpper de här musklerna av, och då sker det en utandning. Så processen där luft förs fram och tillbaka kallas alltså för en ventilation, och det är alltså för att få luft fram och tillbaka helt enkelt. Nästa del är ju gasutbytet mellan något som kallas för alveoler och blod. Alveoler kallas också för lungblåsor, och de finns inne i våra lungor. Cirka 300 miljoner i varje lunga. Och de här är väldigt, väldigt små, ser ut som små druvor eller druvklasar kan man nästan säga. Och det är på de här alveolerna som utbytet mellan blodet och luften sker. Och det här gasutbytet mellan alveolerna och blodet är en väldigt viktig del, för att det är här vi får ut det nödvändiga syret till våra kroppens celler. Nu ska vi se här. Om man tittar på alveolerna med, så själva den här processen när det går från luften till blodet eller till lungalveolerna, så sker det med hjälp av en process som heter diffusion. Och den här går väldigt snabbt, och det har att göra med att vi har en kort väg, och det är ungefär 0,6 till 0,8 mikrometer. Det vi också kan se är att vi har ett väldigt effektivt gasutbyte, och det har att göra med att vi har många alveoler, och de har totalt en väldigt stor yta. Hade man vecklat ut alla alveolerna så hade de ungefär täckt 80 kvadratmeter, ungefär lika stort som en tennisplan. Den tredje, när vi har andats in vår luft och gasutbytet har skett från luften via alveolerna in i blodet, så måste ju de här syrgasen transporteras i blodet ut till kroppens celler. I blodet finns det röda blodkroppar, och i de här finns det ett ämne som heter hemoglobin, som både kan binda in och frisätta syre. Blodet transporterar det innan det som vi har inbundna syret till cellerna. Dock så är det så här på vägen tillbaka, för att det är så att i cellerna så omvandlas ju syret till koldioxid, och hemoglobinet binder inte in koldioxid, utan det här får då i form av en jon som heter vätekarbonat då lösa sig i blodet och transporteras tillbaka. Så det man kan se är att det blodet som har i den vägen från lungorna ut till kroppens celler är väldigt syrerikt, medan det blodet som går från kroppens celler tillbaka till lungorna är väldigt syrefattigt. Och det har att göra med hur vi använder syret ut i våra celler. Så det är själva gastransporten, och det är alltså att syret binds in med hjälp av hemoglobin och kan sedan transporteras ut till de cellerna som behöver syret. Den sista delen i den här processen som är viktig att nämna är själva gasutbudet när vi kommer fram till cellerna. Och cellerna, de binder in syrgaset och producerar koldioxid. Och denna process kallas även för cellandning. Så att här sker också ett utbyte. När vi har fått fram vårt syre till cellerna så använder cellerna syret. Och en restprodukt blir sen koldioxid som går tillbaka till blodet och tillbaka till lungorna, och vi andas ut det.
Så det här är fyra delarna. Ventilationen, inandning och utandning. Gasutbytet, där vi gör att syret kommer in i alveolerna och ut i blodet. Och sen transporteras syret i blodet med hjälp av hemoglobin. Vi kommer fram till cellerna som behöver syret. Och där sker ett utbyte. Vi får tillbaka koldioxid som går tillbaka till lungorna i vår utandning. Så här ser alltså respirationen ut. Tack för att ni tittade.